Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag öppnar vi äntligen Glow IDs adventskalender. Och den är tung i år. Den här kom med DHL Express för några minuter sedan. Det är samma dag som ni får den här video. Jag hade redan haft det här sminket på mig i typ 10 timmar. Jag hade slitit av med lösögon för ansarna. Håret har lagt sig, jag har svettats, jag har härjat. Och jag bara känner, vet du vad, jag skiter i alla de sakerna. Gå ner och filma den här, för jag är lika taggad som er. Glow IDs adventskalender brukar vara en av de bästa. Och jag ska vara ärlig med er och säga att jag känner mig väldigt färdig med adventskalendern för i år. Jag känner mig färdig. Och det här blir definitivt en av de sista adventskalendrarna dedikerade videor för i år. Vi får se lite hur det blir med livestream sen. Jag önskar att jag kunde säga att jag kommer att fortsätta göra varje vecka. Men jag är väldigt, väldigt trött på adventskalendrar. Och det här har vi pratat väldigt mycket om. Och jag sätter verkligen min hälsa i fokus. Även om jag inte vill det, så gör jag det. Och jag vet att ni förstår mig. Med det sagt så kan jag berätta för er att det här är den största storleken utav Glow ID. Och jag har fått en sån här adventskalender att tävla ut till en av er. Så vill ni ha chansen att vinna Glow IDs adventskalender 2024, så står alla regler för hur man vinner den här nere i beskrivningen. Och jag kan hälsa er att det är inte officiellt den sista adventskalenderöppningen. För Glow ID råkar ha en storlek, eller kanske två, till den här säsongen. Och jag kommer öppna dem också. Men de har inte riktigt kommit där, utan det här är den stora, alltså den är så tung. Det här är den tyngsta adventskalendern jag har öppnat i år. Och jag är så taggad så jag svettas innan det ens är varmt. För att I'm so excited. Den kommer med en liten bow på toppen. Jag har inte exakt alla typ av priser och värde och sånt. Jag kommer länka allt här nere. När ni väl handlar Glow IDs adventskalender får ni jättegärna gå via min reklamlänk. Såklart, men jag skriver all information nere i beskrivningen. Första lagret är alltså massa fina kartonger. Sen är det ett lager till där det är så tung. Och ett tredje lager. Så vi har alltså, oj då, nu slängde jag ner min lilla grej på golvet. Min lilla spatel. Vi har alltså tre stycken lager utav adventskalender från Glow ID. Jag älskar K-beauty, jag älskar Glow ID. Och det här tror jag kommer bli, alltså de är ju så duktiga på att göra boxar, GVPs, adventskalendrar. Ni fattar, men nu slutar jag köta. Tävla om ditt exemplar nere i kommentarsfältet. Och så öppnar vi helt enkelt den här. Vi börjar med lucka nummer ett i Glow IDs adventskalender. Jag vill också säga att det står ett kuvert här. Det är 25, jag vet inte om det är något extra eller om det bara är lite information. Det får vi se snart, det är bara ett kuvert i alla fall. Lucka nummer ett i Glow IDs adventskalender är det här börjar ju väldigt stabilt. Från märket Cosrx så är det deras Advanced Snail Hydrogel Eye Patches. Och nu önskar jag då att jag hade den där lilla, ja men du vet, den där lilla jävla spaten som jag slängde ner. Men nu har jag det dead, så jag får göra det bästa med mina naglar. Okej. Det här är alltså eye patches i deras berömda snigelserum. Jag vet inte om de här har släppts, är de här helt nya? Alltså jag har aldrig testat dem, och jag har testat allt känns det som i K-beauty-väg, i alla fall som Glow ID har. Otroligt, otroligt fin. Jag ska dra upp mina ärmar lite. Den här är ifrån Linda Maries kollektion, den här toppen. Och för er som undrar då hur den ser ut framifrån, för att jag satte på den åt fel håll när jag testade hennes kollektion. Den är jättefin, men nu är jag väldigt varm. Eye patches i första i alla fall. I'm very taggad på det. Älskar Cosrx, älskar snigel serien ifrån dem. Lucka nummer två. Okej. Vi har, det här är också något som jag inte har testat. What? Det här är By Wish Trend, deras Blue Oasis Allo Hydrating Serum. Den här ska rakt i mitt badrumsskåp, kan jag berätta för er. Jag tycker jättemycket om By Wish Trend. De är ju kända för bland annat produkterna med, så fin. Ni vet, den lilla rosa burken som är milt exfolierande. By Wish Trend har ju så mycket bra produkter. Okej. Very exciting. Den här är också helt ny för mig. Så två för två helt nya för mig. Det är imponerande av Glow ID tycker jag. Vi rappar på vidare hörni. Lucka nummer tre. L'Adore, det är hårvård.
eller skalpvård, gud, apropå skalp och hår. Jag hade börjat storstäda så mitt smink är både lite förstört och håret är helt svettigt. Så jag får väl be om ursäkt, men jag kunde inte hålla mig. Jag vet att ni ville se den här kalendern lika fort som jag vill öppna den. Och det här är alltså lucka nummer 3. Vi har också bara fullstorlekar hittills. Ifrån Lador så har vi fått deras Osmanthus Perfumed Hair Oil. De här har funnits ett tag. Jag är ingen jätteanvändare av hårolja, så jag har inte testat de här. Men de ska tydligen lukta jättegott och vara jättebra. Det jag använder hårolja till mest är, om vi säger att jag hade återstylat det här håret, för att det var lockat på morgonen, men sen har jag svettat så varit varm och haft den uppsatt i en bann, så det har liksom lagt sig. Om jag ville få ner frissen lite nu och bara, du vet, styla om det, då hade jag använt en sån här produkt och rejkat igenom. Jättekul, som sagt inte heller testat. Så det här är tydligen Maggis en surprise dag, bara testa allting. We will see. Lucka nummer 4. Come on, lady. Ooh! Vi har, okej, okay, så roligt, Dr. Circle är mitt favorit K-beauty-märke, det vet ni. Alltså några av deras produkter är liksom de bästa jag vet. Det här är en jätte favorit. Det här är Dr. Circles Pro Balance Pure Deep Cleansing Oil. Det här är alltså deras blåa olja för att ta bort smink och rengöra ansiktet. Otrolig oljerengöring. Tar bort allting, ni vet så här. Smink, solskydd, tjock hudvård, alltså you name it. Den här tar bort det. Otrolig produkt, inte en ny produkt, men ack så jävla bra. 4 stycken jätteroliga produkter hittills. Är vi 4 förresten? Ja. Lucka nummer 5. Hygge. Oh, nej. Okej. Okay. Ni vet att jag har ett serum från Hygge som jag, som heter Natural Repair serumet. Det är mitt så här, om jag bara får välja ett enda serum så är det liksom mitt favorit multiserum, du vet, som gör mycket med en produkt och otroligt prisvärd och bra. Och det här är deras Natural Repair cream. Det här är alltså, och det gör ju ingenting att jag sliter sönder den här kartongen lite, för den ska raka vägen. Den är plomberad. Den ska raka vägen in i mitt badrumsskåp. Det här är alltså Natural Repair cream. Jag måste se hur den ser ut. Åh, kolla vilken konsistens. Doftar ingenting, kan den vara parfymfri kanske? Det vore ju nice, ni vet att vi föredrar ju det. Det står att den är vitalizing och sen står det ingenting mer. Jo, containing the effective red ginseng, det är det ju också i serumet då, and providing the vitality to its skin. Skit i kartongen, den ska raka vägen upp i badrumsskåpet. Okej, okay, jättekul. Lucka nummer 6. Oh, det är länge sedan jag var så taggad på en kalender. Alltså, det är det här jag menar med att öppna kalendern på det här sättet som jag gör är väldigt tidskrävande. Och jag har varit väldigt trött i år och jag försöker verkligen att fokusera på min mentala hälsa och inte göra som jag gör nu. Och bara, du vet, jag redan jobbat 8-9 timmar. Att då typ börja om och jobba lite till är inte bra för mig. Men är det något jag gör det för så är det glow i det. Jag hade inte kunnat gå och sova utan att öppna den här. Vi har Claire's Maple Energy Infusing Serum. De har så mycket nyheter i den här. Som båda har släppts under året men som också är nya nu. Det här är också en produkt som inte jag har testat. Jag brukar ha så mycket att säga om allting. Det här är Claire's, deras Maple Energy Infusing Serum. Den har Maple Tree Sap, Squalane, peptider. Och ska ge då glow och suppleness. Gud vad spännande, den här kommer ju också, shit, nu blir det en K-beauty test här kan jag säga. Kolla vad snygg. Dra åt pipsvängen. Vad du är snygg. Doftar inte heller något, eller är jag döv för dofter idag? Ja, vi får se. Okej, okay. Jättekul, gillar ju Claire's också. Claire's är ju någon utav, alltså folks ändå favorit K-beauty märke måste jag säga. Så spännande, än så länge så vill jag stoppa upp allt i badrumsskåpet. Det kanske inte håller i slutändan, men det ska göra vårt bästa. Lucka nummer 7. Det här blir ju så roligt för K-beauty. För om jag känner så här så känner garanterat ni detsamma. I lucka nummer 7 så har vi, åh, den här har jag testat, jag har den i mitt badrumsskåp nu. Den är också väldigt ny, bara några veckor. Det här är då från Dr. Circle, favoritmärket. Det är deras vegan BHA och matcha ampull. De släppte den här och ett risserum som är lite mer så här lugnande och så. För några veckor sen, någon månad, jag vet inte, tidsblind är mitt mellannamn. Och det här är då den gröna som ska exfoliera och hålla bort orenheter. Jag har testat den en del, framförallt på den här delen av mitt ansikte där jag har mycket orenheter. Och den har funkat superbra, jag tror att jättemånga skulle tycka om den här. Så definitivt exfolierande, djuprengörande, men inte jättestark skulle jag vilja säga. Potential att bli en jättefavorit bland folk som vill ha
en del exfoliering och djuprengöring, men inte överdrivet liksom. Nu ska vi se här, lucka nummer 8. L'Adore, vi har lite mer hårvård. Det här är L'Adores Oil Hair Mist. Perfumed Hair Care, alltså L'Adores grej är väldigt parfymerad hårvård. Men de är inte så hårt parfymerade tycker jag, att man typ kommer få, du vet, astmaattacker liksom. Det här är deras Keratin Layered Oil Hair Mist. Den här är typ som en, ni ska få se. Ser ni, ja vad bra. Den är alltså bifasad, så här är det olja och så resten då, så man behöver skaka den innan man använder den. Och det här är perfekt för alla som har mycket frissighet eller vill ha en lättare olja i huden. Eftersom den inte är en ren olja som till exempel hair oilen, så liksom kan man, vad heter det? Bara ge det lite grann, väldigt mycket fukt också. Ni vet, jag har pratat nyligen ganska mycket på min Instagram att varje kväll när jag går och lägger mig så lägger jag in en leave in i ett väldigt, alltså med en tunn produkt. Min favorit är Amikas blåa flaska med spray. Och det här är en typ sån produkt som jag skulle kunna tänka mig att använda till det. Det gör att jag inte vaknar med frissigt hår, det är inte torrt av kudden. Och skyddar lite under natten. Jättetrevlig i alla fall. Gud, det är typ fullt på mitt bord och vi har bara gjort översta lagret. Jag ställer den översta här borta. Den här som vi inte ska öppna nu då. Jag älskar att de ligger i ordning så att jag slipper att gå mellan de olika lagrena. Det är bara en sån, det är bara så jävla genialiskt. Och när jag säger att jag svettas så jag får ta mitt lilla band här. Ta bort svetten, för gumman håller på att smälla av. Alltså jag är så taggad, om jag bara kunde chilla lite så vet man ju att det skulle gå bra. Lucka nummer 9. Okej, den är så fin hittills. Jag kan säga nu att den här jävla kalendern kommer att sälja slut på 1,1 minut. I nästa så har vi Saturday Skin, deras Jusu Vitamin C Lip Mask. Det här är alltså ett läppbalsam eller lipmask för nätterna. Jag har testat, Saturday Skin är en av Glow ID's nyaste märken. Och jag har testat en del, bland annat den här. Det är en väldigt trevlig, inte jättefet. Åh, det kommer också en sån här liten, ni vet, applikator. Eller för att man slipper gräva i burken. Men den konsistensen är liksom ganska rik och härlig, men den är inte sådär dunderoljig och fet, vilket jag gillar. Så att det inte blir så jobbigt att ha den på sig, så att man känner att det är så här skitlång. Men den sitter också länge under natten, så jag vaknar med återfuktade läppar. I like this a lot. 10 är under 9. Ska se om vi kan få ut den. Hygien Natural Repair Serum. Bam. Jag vill säga då att det här är den första produkten som tekniskt sett inte är en full storlek. Och då säger jag verkligen tekniskt sett. Det här är då ett av mina absoluta mest använda serum. Och om jag bara får välja ett enda serum som gör den här otroligt mycket för huden. Milt exfolierande, ger jättefin glow. Jämnar ut huden, hudtonen blir klarare. Allta bra saker. Och det här är 30 millan. Eller är du 30? 40? Nej, det här måste vara 30 milliliter. Det måste vara det den är. För den stora original är typ 125 milliliter. Och då är den ganska dyr, typ så 600 spänn. Men det är 125 milliliter. En standardserum är den här storleken. Och det är 30 milliliter. Och jättebra att de skickar med den här storleken tycker jag. För den stora är överdrivet stor. Alltså, förstår ni hur lång tid det tar att gå igenom ett 125 milliliter serum? Man använder så ett pump av 670 miljoner pumpar liksom. Fantastisk! Fantastisk! Lucka nummer 11. Oj. Lucka nummer 11. Vad bjuder du på? Cosrx! Cosrx, oh, vi har fått deras Cosrx Advanced Snail Mucin, jag vet aldrig om man ska säga med K eller S, Mucin, jag vet inte, jag säger mus, jag vet inte, det är snigelslem. Det här är i alla fall rengöringen i serien. En klassisk tub, jag orkar inte öppna den. Skittrevlig rengöring, väldigt snäll, väldigt mild. Lämnar lite av en hinna tycker jag. Så om man är oljigare eller är väldigt acne prone så tycker inte jag att den här är absolut bäst. Om man bara använder den här. Den är väldigt, väldigt snäll på huden och den lämnar, inte direkt som en oljehinna, men man blir inte sådär squeaky clean, ni vet. Där det känns som att man bara, åh, jag har använt en tvål. Men den är otroligt effektiv och väldigt, väldigt skön att använda. Otroligt rolig mix hittills. I'm very excited, jag är så taggad över att det är så mycket nya produkter. Lucka nummer 12. Jag älskar den här, jag har den här i mitt badrumsskåp just nu.
vi är tillbaka på Dr. Circle, som är som sagt my favorite. Och det här är oilmisten. Det här är lite som en toner eller en refreshing mist. Nu är den här lite omskakad, men den är också bifasad, alltså att det är lite olja i den. Man får en sjuk lyster. Den är jättefin både som typ toner slash essence steget, men också för att fräscha upp ansiktet typ vid datorn eller i handväskan om du bara vill fräscha upp sminket eller huden. Otrolig produkt. Trodde verkligen inte att jag skulle gilla den när den släpptes, men jag har verkligen tyckt om den och jag är kanske halvvägs igenom den som jag har i badrummet. Very nice, we continue to 13. Jag vill säga att vi nu är halvvägs och den här är, den är så bra. Den är så bra. Lucka nummer 13. Åh, Hygge igen, deras all-in-one essence mist, eller heter den all-in-one essence bara, det är inte en mist va? Men skitsamma, det är i alla fall deras all-in-one mist. Säg det igen Margareta, Hygge all-in-one mist. Det här är alltså, nej, all-in-one essence, inte mist, den kommer på pumpflaska. Hela all-in-one-serien ifrån Hygge är otroliga. Hygge är relativt nytt på min favoritlista ändå, ett år eller två och ett halvt, jag vet inte, tidsblind är mitt mellannamn, tiden går så fort. Men det här är en så ganska flötig essens som bara ger det sjukaste glowet, samtidigt så inte tynger ner om du har mycket orenheter eller akne och så. Otrolig produkt med mycket probiotika och sånt i. Svin trevlig. När jag spelade in Spackla och kackla så var det flera av mina gäster som fick all-in-one essens och älskade dem. Så det är så skoj. 14. Claire's, det här är masken eller? Det måste vara det. Det här är Claire's Freshly Juiced Vitamin E-mask. Det här är en ansiktsmask som kommer i den sjukaste, konstigaste konsistensen. Den har en sån här jelly. Tänk typ lite slime och sen så bryter den av i bitar. Typ insidan av en studsboll har den typ i konsistensen och sen blir den typ som vatten på huden. Helt. Nej men alltså den är så bra, alltså den är så himla bra. Fullspäckad med saker som många tycker om, vitamin C, vitamin E, vad är det mer? Jag tror att det är niacinamid. Ja, jättemycket i alla fall för glowet, radianceet, jämnare hudton, otrolig mask. Perfekt över ett vitamin C-serum vill jag bara säga, för er som älskar vitamin C. 15! Där har vi i alla fall Saturday Skin, vi ska se. Ifrån Saturday Skin så har vi fått deras Wide Awake Brightening Eye Cream. Det här är en produkt som jag relativt nyligen har testat från Saturday Skin, så jag har ingen så flera år recension. Men jag har verkligen tyckt om den. Det är en krämig ögonkräm som funkar både dagtid och kvällstid. Jättefin söt flaska, perfekt med liten pump. Det här är som sagt en rik ögonkräm, men den är inte fet på något vis, så den sitter jättefint under smink för att den gör bara det. Det är all jag har att säga. Den gör det, den är jättefin, jättetrevlig. Okej, sista på den här luckan då är 16. Är det här en kombucha essence kanske? Snälla, skulle tagit med en liten handduk istället för att skita ner min lilla tröja, men gumman är så taggad så det är bara, du vet, varenda por i kroppen svettas ihjäl. 16, här tror jag, jag får bara en känsla av att det är en kombucha essence av tyngden. Ni vet ju det att vegan kombucha tea essence är my jam. Det här är liksom min gateway drug till K-beauty. Det här är en duofasad produkt ifrån Dr. Circle igen. Och det är verkligen den här produkten som fick mig att börja älska Dr. Circle för ganska många år sedan. Nu har jag då behövt, ni ser att den är dubbelfasad, man skakar den liksom för att innan man applicerar. Det här är en essens, man lägger på det efter toner om man använder det, annars efter rengöring innan serum. Och det här är enligt mig världens bästa produkt när vi pratar fukt och fett i kombination. Det här är en helt otrolig produkt som man kan klappa in i flera stycken lager. Och det finns verkligen ingenting tycker jag på marknaden som är lika effektiv på just fukt och fett i kombination som Vegan Kombucha Tea Essence från Dr. Circle. I love it so much. Och ni kan ju tänka hur många jag har gått igenom när jag kände igen luckan bara utifrån tyngden. Så glad att den här är med, den blir aldrig uttjatad för den är så sjukt, sjukt bra. Jag ska stoppa in den här lilla lådan här nere. Sen ska vi ta den sista lilla
Ah, den här är för övrigt så jävla fin kartongen. Den är helt otrolig. Jag älskade förra årets, ni vet, necessärerna och så. Men jag älskar att de har gått tillbaka till en låda. Det är något speciellt med det, tycker jag. Okej, vad fan var vi på för lucka då? Var det där 16? Då är vi på 17, eller? Den första är alltid svårast att få ut. Okej, let's go. En till från Saturday Skin. Det här är deras Glacier Water Cream. Jag tror att det här är typ deras hero-produkt. Jag vet inte om jag har testat den här, men jag ska vara ärlig. Det är en gelkräm i alla fall. Jag vet att det är många som tycker om den. Men jag tror kanske inte att jag har testat den här. Det är ingen ny produkt så, för att jag tror som sagt att det här är... Kom igen nu då. Det här med naglar och öppna sån... Nej, jag får inte upp den här skiten nu. Jag kan inte tugga på den ifall att jag inte behåller den. Jag tror nämligen att jag kanske har en borta i sminkrummet. Men det här är i alla fall en gelkräm som är otroligt populär. Jag har sett många använda den. Jag har bara inte kommit dit. Jag kanske får göra det, helt enkelt. Very exciting. 17 av det. Jag tar ut 18 här, så blir det lite lättare för mig. 18. Det här är något, jag vet inte, jag kan inte gissa. Solskydd. Kul! Det här är, vi använder ju solskydd året runt, vet ni. Det här är Ultralight Invisible Sunscreen ifrån Glow ID, tänkte jag säga. Det är det inte, från Cosrx. Det här var årets solskydd 2023, eller? Det här är ett super tunt solskydd som har aloe vera, hyaluronic acid och witch hazel. Håller också bort orenheter på grund av witch hazlet och så. Väldigt, väldigt tunn på huden. Otroligt. Har de bytt förpackning? Jag vet inte om min ser ut så här. Jag har inte haft den nu på ett litet tag för att jag har tagit slut på den, så nu har jag en ny. Men vi använder solskydd året runt, så jag är jätteglad att det kommer med riktigt bra K-beauty solskydd. Alla vet ju att koreanerna, de gör världens bästa solskydd. Period. Period, period, period. Okej, okay. Här är något stort också. Det är två saker! Jag älskar två saker! Från L'Adore så har vi fått mina favoritschampo och balsam. Jag har testat flera. Det här är deras Daily Clinic Shampoo och Conditioner for Dry and Damaged Hair. Det här är deras lite rikare serie med... ja, men som ska fräscha till håret när det är lite slutet, eller om du har liksom så väldigt frissigt och så. Det är silikonfritt för er som bryr sig om det, och jag älskar dessa, de luktar också jättegott. Bästa shampoo och balsamet som finns på Glow ID. Möjligtvis med undantag då för Dr. Circle, men det är ju mer en skalpprodukt för mig som jag använder tillsammans med andra shampoo och balsam. Jättekul att det var just de som jag tycker allra mest om. Jag vet att den, det här är ju typ den silvriga eller gråa serien. De har typ en blå... blå serie typ, alltså med blå text och accentfärger som är väldigt populär, men jag kommer inte ihåg vad den gör nu. Och den tyckte jag också om, men den där, otroligt bra. Det har vi pratat om förut, det är ett tag sedan jag använder dem, men I know that I really like them. Lucka nummer 20, hur är vi redan på 20? Du vet, jag märker knappt, för nu är jag så taggad, så jag bara, öppna hela! Cosr X again? Det här är den nya, den här kommer jättemånga utav, den är inte jätteny nu. Den är relativt ny för mig, kanske ser sådär. Ja, men jag vet inte, ganska ny för mig. Det här är i alla fall Cosrx The Six Peptide Skin Booster. Det är typ en, jag vet inte om de kallar det serum, essence, toner. Jag tycker att det är mer i essence-steget, eller typ, ni vet, latvarianten. När man inte vill använda både ett serum och en essence, så använder jag en typ av sån här produkt istället. Det är en ganska ringig produkt, därför tycker jag att det är mer av en essence. Men de kan säga att det är ett serum också. Den har i alla fall hyaluronic acid, massa olika aminosyror då. Vi har ju peptid, de här sex peptiderna då ju. Och NAG ska jämna ut hudtonen, återfukta, göra huden mer firm, hjälpa till att kontrollera olja och hålla huden balanserad, och hjälpa till med skintextur. Otrolig produkt, har den i badrummet just nu. Riktigt, riktigt vass. Riktigt bra. Var ska den sitta? Cosrx har så speciella kartonger. Jag bara fått, det är brain science varje gång att försöka få upp dem och ner dem. Okej. Nu kommer ni skriva kommentarsfält. Men gud, Margareta, chilla. Och jag bara, jag lovar, jag försöker. Jag är så taggad. Okej. 21. By Wish Trend. Ifrån By Wish Trend så har vi fått deras green tea och enzym milky foaming wash. Jag vill säga att By Wish Tree har ändrat sina förpackningar lite. Så ibland kan jag bli lite så här. Alltså deras kartonger så. Känner jag igen den eller inte? Men det här känner jag igen. Och det här är en klassiker. Det här är en rengöring. En löddrande rengöring. Som har både lite enzymer i sig och grönt te. Ska vara lugnande, balanserande. Jättetrevlig. Har använt tidigare. Dock
ganska många år sedan som andra steget i min dubbelrengöring. Jag kan säga att den där oljan ifrån Dr. Circle och den här kommer ni verkligen att gilla tillsammans. De är otroligt nice. Oljan är nice och den här för att sedan rengöra ansiktet. Super nice. 22. Vad har vi i 22? Åh! Ja, förlåt, jag blir så jävla taggad. Det här är Royal Vita Propolis Ampull. Ampull är ett annat ord för serum. Det finns en liten skillnad, men det är serumsteget. Det här är också ett av mina mest använda serum genom tiderna. Följer ni mig på typ Instagram och sånt så har ni sett mig använda det här 10 miljoner gånger. Propolis-serien ifrån Dr. Circle är lugnande, återfuktande, lystergivande. Och det här serumet är otroligt stärkande. Älskar hela den här serien. Den här och dagkrämen är lätt topp 3 produkter som jag använt mest någonsin. Alltså köpt om och köpt om och köpt om. Kul, min är också typ snart slut. Det här är också den stora storleken vill jag säga. Alltså 30 millar, de har också en 15 millare. So that's exciting. Lucka nummer 23. Alltså jag vet att det är en helt ny produkt i den här kalendern. Och jag bara väntar på att den ska komma någon gång. Men då kommer den i sista luckan, okej. Sen har vi Claire's mest sålda produkt, eller jag tänker bara anta att det är det. Det här är Claire's Supple Preparation Facial Toner. Det här är en fukttoner. Många klassar den här som världens bästa fukttoner. Jag kan vara med på att den är otroligt bra. Min absoluta favorit är från Dr. Circle, deras Hydral Rejuve. Men jag tycker om Claire's bara nästan lika mycket. Alltså bara, det är så lite skillnad att jag skulle använda vilken utav dem som helst. Och den här är bara otrolig. Finns också i en oparfumerad variant om man är jättekänslig för parfym. Men då kanske man inte ska köpa en sån här kalender, för ganska mycket är ändå parfym eller eteriska oljor i och så. Otrolig fukttoner. Då vet jag vad det är i sista luckan i den här. Och jag vill bara påminna er, för er som följer mig på alla sociala medier, så vet ni att jag har haft en provprodukt hemma hos mig med pump som jag har använt under smink i månader. Det provet är typ slut och jag har varit så här: gud, ska de aldrig släppa det här? Jag har fått ge mina åsikter, jag har fått, du vet, tankar och så, och jag är ganska säker på att det är den produkten som är här i. Jag kommer få skämmas om jag har fel nu då, men det här är en Glow ID. Ah, det är det, det måste vara det. Det här är en Glow ID egna produkt. Och Cecilia som har startat och äger Glow ID skrev till mig och ville då inte spoila kalendern på något vis. Hon bara, men det finns en produkt som är från Glow IDs egna märke i, och du har fått testa den, och jag tänker att det måste ju vara den som jag får testa allra mest. Det här är, alltså jag är så taggad, för jag vet hur mycket jobb Glow ID har lagt i sina egna produkter. Och den här är inte limited edition för kalendern. Den här kommer man kunna köpa. Hon skrev också det, jag vill säga 3 december på egen hand, men det här är Glow IDs egna Glow and Plump Glass Skin Drops. Och det här är definitionen utav en perfekt jävla bas alltså. Den ska då ge instant glow, improves elasticity över tid och återfukta. Jag kan tumma upp på alla dem. Och jag har aldrig sett då den riktiga förpackningen, för jag har haft ett labbtest liksom. Den är så vacker. Lägg av! Okej, den här är så vacker. Nu vet ju inte jag om de har gjort några förändringar alls med formulan sen jag fick sista labbtestet som jag har testat. Men jag kan inte tänka mig att jag inte kommer tycka om den här. Jag måste typ känna på handen för att den kommer alltså ut så här. Det är som ett serum i konsistensen. Och man får bara, den är alltså väldigt väldigt svagt tintad, men den kommer funka för alla. Man får bara, jag vet inte om ni kommer se, för att jag har så konstiga lampor i det här rummet. Men den är bara helt, det är precis samma tror jag. Helt otrolig. Den här kommer alla ni som gillar lyster att älska. Så glada för Glow ID:s skull. Och så kul att den är i lucka nummer 24. Jag ska direkt sätta den här vid mitt sminkbord och testa den hårt. Som sagt, jag säger det nu. Och ni, jag kan få se om jag kan länka den här nedanför. För att de brukar lägga upp, du vet, så att man kan bevaka dem. 3 december. Tror jag att det var man kan köpa den här separat. Men ni som har köpt kalender behöver då inte. Nu ska vi se vad som är i lucka nummer 25. Jag tycker att det är kul att de har en lucka nummer 25. Eftersom många av Glow IDs kunder tror jag inte är svenska. Så att det kanske är lite kunder från andra länder som har 25 luckor i sin kalender. Jag har verkligen ingen aning om vad som är här i. Det är i alla fall en himla massa text. Thank you for letting us spend December with you. It's an absolute blast. Och så står det massa fina saker. Här får man
Oj. If you turn over all the boxes in the calendar, you'll find that they form a pattern containing a 6-digit code. Och då får man 100 kronor rabatt om du spenderar minst 199 kronor på Glow ID. Den gäller från och med december 24 till januari 15 och kan bara använda en gång. Och sen så är det då lite information om man har några frågor och så. Rolig extra lucka tycker jag. Kul med ett litet så här. Thank you. Hänger ni med? I like that a lot. Jag stoppar tillbaka den där så ska jag se om jag kan. Alltså det är ju lite, jag kan nog kanske, jag har satt i dem lite konstigt tror jag. Jag får nog kolla på min lilla kod senare tror jag. Men låt oss prata om Glow IDs adventskalender 2024. De, jag är inte ett dugg chockad över att säga att they killed it. Jag är så glad att jag har fått öppna den här tidigt. Jag är också den första i hela världen som får öppna Glow IDs adventskalender tidigt. Och jag säger adventskalender för resten kommer. Och jag vill också säga att ni kan ju tävla om ditt eget exemplar här nedanför. Det får ni inte glömma bort. Och njuta av de här sista kalendrarna som kommer nu innan Maggisen får ett personligt psykbryt. Jag vill bara säga att det här är en jättefin mix på adventskalender. Det enda som jag så här direkt saknar är Klee. Alltså deras sminkmärket som Glow ID har på sin. Alltså det hade varit så kul om vi hade fått, du vet, så en eyeliner eller någonting sånt i. Men det är inte ett måste. Jag tror också att många vill ha en renodlad hudvårdskalender. Och då tycker jag det är kul. Man har ju bara lagt in några få hårvårdsprodukter. Och det är ändå ganska simpla hårvårdsprodukter som de flesta kan ha användning för. Så jag tycker att den här kalendern får toppbetyg som Glow ID tar med fan alltid får alltså. Så himla kul. Tävla om kalendern här redan för. Tack snälla Glow ID för den här. Jag är extra jävla taggad på lucka nummer 24. Och sen så får jag bara tacka för mig hörni. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Så syns vi förhoppningsvis i mina kommande content. Även om det inte kanske är så mycket kalendrar framöver. Så hoppas jag att du stannar. Tack för att du kikade idag. Så syns vi igen snart. Mwah!